Tack så mycket. Borde finnas fler sådana som du i det här samhället. Ingen fara flicka. Hej då, hej då. Ta det lugnt, ta det lugnt. Skjut inte, skjut inte. Ta det lugnt. Hitt med stålar, hitt med stålar. Stålar. Brorsan, det här är allt jag har. Jag har inte mer. Hur mycket den här kexchokladen? 10, 10. 10? Du rånar mig, Olum. 10. 10 kronor, 10 kronor. Han köper Villa Miami. Ta, 10 kronor. Tack, brorsan. Jag skickar faktura sen, okej, brorsan? Yes, det blir bästa. Hejdå, hejdå. Hejdå. Hälsa fru här. Hejdå. Hejdå, hejdå. Hejdå, hejdå. Bror, jag svär, det här är de enda stålarna jag har. Jag har inte mer, ja. Hur mycket för den här kexchokladen? 10. Det där var bra ändå.